Ska du se ut så här? Alltså jag har ju bytt om här hela kvällen. Ska du ha samma kläder på dig? Jag har aldrig vet det tror jag. Agnes Öberg! Jag skulle säga här att jag på mig på ett par år som är spännande och ser hur jag kommer in fortfarande. Det var en flicka. Ja, och som en liten avslutning på den här lilla ceremonin. Ja, därmed. Det är så här att vi har, om man kollar tillbaka på filmer, jag har ju kollat igenom alla klipp. Det ligger 800 uppe på YouTube. Och då har vi kollat igenom alla klipp. Och så upptäckte jag för några år sedan, vad kan det vara, 3 år sedan, att när man filmade så var det någonting som rörde sig i nederkant så här, som hoppade framför kameran. Tänkte, vad är det där? Vad konstigt. Och så visade sig att det var Jasmin och Julia och Jespers lillesyster som stod och hoppade och dansade på alla gånger. Så man såg bara huvudet. Och nu råkar det så att Jenna fyller år idag, så jag skulle vilja att du kom upp.
Och så skulle jag vilja att alla sjunger för Janne nu så att hon kommer att komma ihåg det här resten av sitt liv, tycker jag, eller hur? Det kan vi göra. Allt är så nu. Och innan man är så många att uppge en sång här så kommer det ju låta fantastiskt högt och bra nu. Eller Hurra! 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 Hurra!